Vi ställer upp presenterar stolt sina huvudpartners Obos, Myresjöhus och Smålandsvillan och Säkra. Alla de här träningarna med en handboll för alla är unika på sitt sätt. Jag kommer ihåg att jag var domare på någon av deras matcher och det är den bara vända situation är så unik i hur de här individerna tar för sig och hur vilken glädje och energi de sprider. Så man bara följs med och sen så kan man leva på det själv i flera dagar efteråt. Jag tror de är runt en 30 stycken som håller på där på träningarna. Och vi är väldigt många, både från herrlaget och damlaget som är med där och egentligen slåss om att få med på de onsdagsträningarna. För det sprider väldigt härlig energi och de hjälper så åt mot oss också. Ger oss energi liksom i veckorna och nästan på alla matcher och kollar. Så det blir väldigt mycket gemenskap i hela föreningen på det sättet. Och sen så har vi också varit ute på olika skolor, haft olika projekt med dem. Bland annat var vi på en skola rätt mycket förra våren. Där vi dels berättade om våra värderingar som lag. Också hjälpte till lite kring deras temaveckor med hur man liksom som grupp kan arbeta tillsammans. Jag kommer från en rätt liten stad liksom, där handbollen har rätt stor både makt och liksom kan säga till och mycket. Och det är klart att vi måste kunna påverka och göra det som vi kan. Och det är mycket med värderingar, hur en förening funkar, hur man funkar som grupp och hur man funkar som individer. Och då är det klart att det är vårt ansvar också att dela med oss av den erfarenheten till samhället i stort.